And it's a hard, and it's hard, ain't it hard, to love someone that never did love you. It's a hard, and it's hard, ain't it hard, great God, love someone that never will be true. Valrörelsestämning, eller hur? Eller inte. Det är nog många som inte ens vet om att det är val den 15 maj. Eftersom det är ett omval som egentligen aldrig skulle ha skett. Men nu när det har blivit planerat till den 15 maj, då är det precis lika viktigt att delta i detta val som i varje annat val. Det är nu majoriteten avgörs i regionen. Det är då frågor om sjukvård och kollektivtrafik avgörs. Det är då man bestämmer om vi ska ha en solidarisk politik eller om vi ska ha en egoistisk politik där var och en får sköta sig själv. För det är nämligen så motsättningarna står. Det gäller sjukvården där stora riskkapitalbolag har köpt in sig och bedriver primärvård, vårdcentraler på en del håll, till och med sjukhus, och skickar iväg vinster till riskkapitalbolagens huvudkontor i Jersey, i Guernsey, i Luxemburg, där de inte betalar någon som helst skatt. Förra året var det 4 miljarder kronor som försvann av svenska skattepengar på det sättet. 4 miljarder kronor som kunde användas till att anställa fler sjuksköterskor, fler läkare, fler undersköterskor och förbättra kvaliteten i vården istället. Vi säger vinstintresset leder fel. Det leder bort från det solidariska. Det leder till en vård där vinsten är det viktiga, inte vård efter behov. Och vi tycker att vård ska ges för dem som behöver det. Och vi ska betala den solidariskt med skatter. Vi ska inte ha en vård där man går före om man har en privat försäkring. Eller där vårdbolagen väljer och vrakar bland patienter. Vi ska ha en vård som bygger på vård efter behov. Och därför så är det viktigt med regionvalet. Därför att Vänsterpartiet här i Västra Götaland, precis som Vänsterpartiet i hela landet, kämpar hårt mot privatiseringen av vården. Vi kämpar hårt mot vinstintresset som drivkraft inom vården och säger en solidarisk vård är nödvändig för att vi alla ska känna oss trygga den dag vi blir sjuka. Men motsättningen går också igenom i kollektivtrafiken. Och det är det vi har framförallt ägnat den här dagen åt. Jag har åkt tåg till Uddevalla, varit där och pratat i Stenungsund på vägen tillbaka till Göteborg. Och vi kunde direkt märka att det var problem i kollektivtrafiken upp på Bohusbanan i förmiddag. Och jag har förstått att det inte är så ovanligt. Och den här vintern så är det väl inte så många som har åkt kollektivt som aldrig har råkat ut för en försening. Eller ett inställt tåg. Utan det har ju mer varit regeln undantag. Vad beror det här på? Ja, det är flera orsaker. Den första, den är bristande underhåll. För lite pengar har använts till att underhålla spår, signalsystem och vagnar. Och det är en underlåtelsesynd som politiker är ansvariga för. Det handlar om att avsätta pengar för underhåll och för järnvägsinvesteringar. Och det har den här regeringen låtit bli. Nu kommer man med 800 miljoner mer per år till underhåll när experterna säger att minst det tredubbla behövs. Vi håller på att rusta ner den svenska järnvägen och den spårburna trafiken här i landet. Och det är ett politiskt ansvar att så inte sker. Och vi säger tvärtom. Nu gäller det att rusta upp. Nu gäller det att se till att tågen går i tid. För kollektivtrafik är bra och spårburen kollektivtrafik är ännu bättre. Det är minsta miljöpåverkan, minsta buller, säkraste färdsätt och dessutom ett färdsätt som minskar trängseln i storstäderna. Spårburen trafik ska gynnas. Kollektivtrafik ska få bättre förutsättningar. Och därför så har vi föreslagit att man ska rusta upp Bohusbanan. Att man ska se till att tågen kommer och går i tid. Och att man får en möjlighet att faktiskt använda spårburen trafik till och från jobbet och på fritiden. Vi har föreslagit att man ska elektrifiera Kinnekullebanan. Ni vet, mellan över Mariestad och Lidköping, som idag drivs med dieseltåg. Det är inte modernt på 2000-talet att fortfarande ha kvar dieseldriven tågtrafik. Vi behöver en modern elektrifierad Kinnekullebana. Vi behöver också öppna igen Karlsborgslinjen från Skövde. Vi behöver förbättra linjen Göteborg-Borås. Vi behöver se till att den spårburna kollektivtrafiken får bättre förutsättningar. Och när den får det,
då ska det inte kosta skjortan att använda den. Utan då ska det vara möjligt att åka buss eller tåg och kollektivt och spårvagn utan att man behöver betala för mycket. Vi i Vänsterpartiet föreslår för det första att periodkortet, månadskortet, ska sänkas till 500 kronor i månaden. Det är en rejäl sänkning från nästan 1500 idag. Men ser man det nationellt så är det inte ovanligt att man ligger där i stora regioner. I Stockholm så har man en kostnad på 690 kronor för ett periodkort på en månad. Och här i Göteborg, i Västra Götaland, så ligger man över 1400 kronor. Det är för mycket för att folk ska tycka att det är rimligt att åka kollektivt och ställa bilen på parkeringen istället. Vi måste se till att människor får tillgång till kollektivtrafiken både genom tätare turer, bättre utbyggd kollektivtrafik och lägre priser. Det andra vi säger är att vi ska ha en enhetstaxa i hela regionen. Det har man provat på andra håll. I Stockholm hade vi det innan borgarna där uppe tog bort det. Då kostade det 10 kronor hur långt man än åkte inom regionen. Det var en fantastisk reform, för den innebar att människor alltid tjänade på att ta bussen eller tåget och åka kollektivt. Det var alltid billigare än att ta bilen. Och så ska det vara. För ska vi gynna kollektivtrafiken, ska vi minska bilismen, utsläppen och klimatpåverkan, då måste vi också se till att kollektivtrafiken får bästa förutsättningar. Och till det hör att den ska vara så billig som det bara är möjligt. Så en enhetstaxa med låga enhetliga priser oavsett hur långt man reser inom regionen och ett lågt pris på månadskortet, det är förutsättningar för kollektivtrafiken som blir bättre. Och då kan man fråga sig, tycker inte alla så då? Jo, det är många som pratar nu, framförallt inför omvalet den 15 maj, om att de minsann vill satsa på kollektivtrafiken, de vill satsa på sjukvården och samtidigt så vill de att man ska ta mer betalt för, av avgifter för de som använder sjukvård eller kollektivtrafik istället för att betala skatt. När avgifterna ökar, då kan den som är rik fortsätta att betala, men den som är fattig tvingas avstå. Om vi istället fördelar skatter så att vi betalar sjukvården med skatt, så vi betalar större del av kollektivtrafiken med skatt, ja då kan de som har lite ha möjlighet att utnyttja också kollektivtrafik och sjukvård. Det är en omfördelning som gör samhället jämlikare och mer rättvist. Och det är den omfördelningen som vi i Vänsterpartiet står för. Moderaterna har till och med sagt när orden flög någon gång att de tycker egentligen att varje resenär skulle få betala hela resans kostnad. Vi ska inte ha någon skattesubvention alls av kollektivtrafiken. Och då kan jag lova er, då är det inte många av er som skulle ha råd att åka tåg eller buss eller spårvagn överhuvudtaget. Och vi vet också att avgiftshöjningarna inom sjukvården kommer som ett brev på posten när man sänker skatterna. Och då blir det allt vanligare att människor måste fråga sig, har jag råd att gå till vårdcentralen? Har jag råd att söka vård när jag behöver det? Och så ska inte ett solidariskt samhälle fungera. Vi ska se till att vård ges efter behov och att den aldrig blir så dyr så att någon tvingas avstå. Det här är Vänsterpartiets idé om valet nu i Västra Götaland den 15 maj. Och jag säger till er, sitt inte och sola för länge den 15 maj. Glöm inte bort att gå och rösta då. För det här valet är precis lika viktigt som alla andra val. Det är den enda gången som ni har lika mycket att säga till om oavsett vad ni heter, oavsett var ni kommer ifrån. Det spelar ingen roll om man heter Wallenberg eller Pettersson. Det spelar ingen roll om man är född i Sverige eller utomlands. Det spelar ingen roll om man är kvinna eller man. Varje röst räknas lika mycket. Och det vet ni att så är inte fallet alla andra dagar på året. Då har vi ojämlikheter, då har vi orättvisor. Då finns det de som har mer makt än andra genom sina positioner, genom sina pengar. Men på valdagen väger varje röst lika tungt. Använd den. Gå och rösta den 15 maj och rösta på Vänsterpartiet.